Hej och välkomna till en video. Idag tänkte jag prata om vad jag tänker på när jag pickar en carry och lite sånt. Jag tänkte börja med det och göra det med alla roller. Och första videon kommer handla om vad jag tittar på när jag ska picka en carry. Till exempel vad jag tycker en carry behöver för att kunna bära gamet. Vad carryns uppdrag i en match är och annat. Det här kommer vara helt personliga preferenser och jag säger inte att de är korrekta. Det är hur jag ser på spelet och du kan tänka helt annorlunda vad jag gör. Men det har funkat för mig hittills så jag tycker jag har en bra förståelse och etc. Men i alla fall. Så vad gör en bra carry? Enligt mig är det handlar det om hur snabbt kan han få items jämfört med andra och hur bra är han med items. Vi ser i den parten som är live nu, 6.86, har vi sett en hel del Outworld Devourer till exempel. Vi har sett Invoker, men de är inte riktigt det här carry som man tänker. När jag hör folk snacka om carry så är det oftast en physical damage carry. Vi säger till exempel Spectre är en physical damage carry på det sättet att han är tanky tack vare dispersion, han har true damage. Och han har en haunt som kan få en upp i väldigt högt tempo snabbt tack vare att haunt gör så att du kommer vara med i en kill i alla fall varannan minut, vilket är hur bra som helst då assistguld har blivit buffat, allt det här. Det är en spekter med Earn är så sjukt bra nu, så det här är i princip en bra carry där han har en chase ability i Spectral Dagger som han kan fly med också. Han kan ta sig igenom terräng som de flesta hjältar inte kan. Han har två passiva. Han har True Damage på auto-attack. Han har Dispersion som är 22% starkare än någon annan gubbe i spelet. Alltså han tål 22% mer än vad någon annan hero gör. Och det sprids ut på en radius på 1000. Vilket är att i late game så kommer han kommer göra mer damage än på någon än vad de kan göra på hand i princip om man har heart, butterfly, allt där. För dispersions damage scalar, eller han tar damagen sen reduceras den, så den damagen han tar sprids ut fast han kan ta mindre skadan, sprids ut. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, men låt oss säga att han har 75% magic resistance eller något sånt där och Lion ultar han. Lions ulti kommer spridas ut. Lions ulti gör, ska jag se här. Här har vi Lion. Vi säger att han får level 3 Lion ulti 850 damage på sig. 850 damage kommer spridas omkring Spectre. Fast Spectre tar 22% mindre av den 850 plus hans magic resistance och allt sånt där. Så han tar mycket mindre än vad damage han sprids ut, vilket gör hans passiva dispersion sjukt bra. Riktigt bra ability. Så här är det till exempel en väldigt bra hero just nu. Jag kommer till carry. Han har två passiva spells och han scalar sjukt bra med items. Men han har ingen bra farm tool. Så Radiance behövs, det behövs något sånt där. Visst, du kan säga haunt är bra farm tool för du får assister. Men om vi ska tänka, du vill ha en carry med bra farm tools. Det här är så jag brukar säga. Jag gillar Spectre. Jag brukar first picka Spectre en del. Men jag föredrar faktiskt hellre en carry med en farm tool. Vad är då en farm tool? Det kan vara en ability. Det kan vara ett item du skaffar som är väldigt bra på hjälten. Som gör att du farmar fortare. Farm tool är någonting som gör så du flash farmar. Flash farmar är då att du farmar fort. Alltså du farmar snabbare på grund av en spell eller ett item du köper. Så ett till exempel på detta är ju Sven såklart. Sven har en inbyggd kliv. Kliv är då när han autoattackerar så på ett target så är alla bakom det target blir också skadade för 66% av kliv damagen. Det som inte står med här är att det target han slår på får damagen och sen negatas ju hans damage av armorn. Den han slår på. Men de bakom tar true damage. Vilket gör att deras armor är inte ens relevant. Därför du kan se ibland att typ Sven står och krittar sönder sitt lag typ. Om ni har sett det till exempel när Fear gjorde den där Sven Darkseer kombinationen på Dreamhack en gång. Och han bara one shotade ett helt lag. Det är för att Greater Cleave basically gör true damage. Cleave i helhet gör true damage. Vilket är
väldigt bra, vilket gör att alla beordrade över armor någonsin typ. Nu ska vi se här. Så det är en, det är en väldigt bra farm tool, plus att han är en stund, han kan hjälpa till dit. Warcry, bra för laget. Det är basically en Yasha till hela ett lag. Jag vet, fråga mig inte hur den här spelen är balanserad, för jag har ifrågasatt den länge. Och jag tycker det är den starkaste non-ultisarna i spelet. Defensiva non-ulti-abilitiesen i spelet. Och hans ulti kommer alltid scala med i spelet, då det är allt 200% av hans bonus damage, vilket gör att desto mer items, desto starkare blir hans ulti, så den kommer alltid scala med. En annan hjälte man kan titta på när det kommer till flashform abilities är en hjälte som var väldigt mycket populär innan, Gyrocopter. Han har flak cannon, en av hans, han har inte kliv, men han har något annat. Han har en han kan aktivera en spell som har 30 sekunder cooldown, och den här gör att allting omkring 1000 range av han får hans autoattack på dem, när han autoattackerar basically. Så han kan autoattackera basically 1 miljon olika karaktärer samtidigt 6 gånger under den här durationen då. Det är en enormt bra ability för att ta stacks. Men jag skulle säga att det inte är hans bästa farm tool. Cooldown har så låg cooldown och är en så bra ability. Kostar bara, man får tänka att de är den här agility-hjälte, så han har lite mindre stats, eller vad man nu ska säga. Han har lite sämre stats på det sättet. Men agility, ja, det är bättre för carry, för attack speed och det här. Och jag kan hålla på där för alltid. Men i alla fall, om vi går tillbaka till cooldown. Den här abilityn är bra för den har en cooldown på 55, 50 och 45 sekunder cooldown. Cooldown. Har en 45 sekunder cooldown på cooldown. Vilket gör att du kan använda den som en farm tool och en fight. Alltså vi säger att du ska pusha T-tornet på botlane. Du är Radiant och ska pusha bottornet. Du brukar alltid komma in en wave precis när du kommer fram creepsen till T-tornet. Så brukar alltid komma in en wave, den nya waven. Vad gör du då? Du droppar cooldown, du droppar en rocket barrage, hela waven där. Det är level 1 cooldown och det är level 3 rocket barrage eller level 2 rocket barrage. De där. Hela creepsen dör på någon sekund. Det är hur starkt som helst. Om du jämför den här kombinationen kostar, ja det kostar en hel del mana, det gör det visst, men du använder inte det mana på lane ändå när du bara farmar och du tvingar tillbaka motståndarens offlane. Det här går, det tar någon sekund bara, om du jämför det med till exempel Juggernauts farm tool, nu ska jag se här, eller farm tool, Juggernauts spin, man kan spinna waven och pusha tornet, visst han har healing ward vilket betyder att hans wave kommer överleva längre, men Blade Fury tar så lång tid att döda en wave med, det tar 4 gånger tiden kanske än vad Gyrocopter gör och döda en wave. Så på det är en liten grej, men de här små sakerna som vet du, brukar ha en större betydelse i slutändan. Och det är därför jag tycker Gyrocopter, han har basically 3 abilities som han kan farma snabbt med. Rocket Barrage för single target, Flak Cannon för stacks och cooldown också för stacks såklart, och för bara clear wave fort som fan. Jag tror man inte vill använda flak cannon för clear en wave. Det är verkligen så här, visst early game kanske, men i late game det är så ovärt att bara använda flak cannon för en creep wave. Så där är heroes, de Sven och Jakob, det är heroes som är bra, har bra abilities för flash farm helt enkelt. Men vet du, om vi ska nämna en hero som är bra med items som gör att du flash farmar, till exempel Battle Fury. Första som jag kommer tänka på då är, vet du, såklart Anti-Mage. Anti-Mage är en hero som har börjat falla av en hel del. Jag älskar Anti-Mage, jag älskar konceptet runt Anti-Mage. Jag tycker det är en fantastisk hjälte. Han är unik på sitt sätt. Anti-Mage är en hero som har funnits länge. Och jag har alltid i tanken när jag går in i en draft. Det kan låta lite weird, men jag försöker alltid få in det. Hans stil passar mig väldigt bra i sättet jag vill spela spelet. Så vad gör han så bra med Battle Fury? Mana break är att mana burnar när du slår på ett creep hero etc som har en mana pool, så drar du 64 eller 28 40 52 64 efter mana från dem per auto attack. Och de tar 60% av det du mana burnar i extra damage, vilket gör att om du slår på ett creep som har mana och du har Battle Fury, vilket gör att de creepsen bakom
kommer ta extra skada fast de inte har någon mana. Ja, det låter kanske inte så relevant, men det gör faktiskt en hel del. Plus att han har, jag skulle kalla Blinka form en väldigt stark form tool också. Då det gör att han kan, han har basically Blink Dagger på 5 sekunder CD som inte kan bli stoppad av att han blir slagen. Alltså 1150 range för 60 mana, 5 sekunder kollan. Du måste picka mot Antimage. Alltså du måste ha typ en Lion eller någonting för att stoppa en Antimage från sånt där. Det är Blink är en så bra ability. Visst, det är ingen damage, den slår inte, den stunnar inte, inget sånt, men det är bara mobilityn, utilityn som gör Blink till en så bra. Det är därför Blink Dagger kan, man kan tycka att Blink Dagger kostar en hel del för att inte ge några stats, men Blink i helhet är en så bra mekanik att ha i det här spelet. Så den är också bra för farma, han kan blinka mellan camps, han kan rotta så det heter, och han har spell shield gör att han tål 50% mer magic damage. Det är en sorts damage, det är fortfarande true damage, physical damage. Han inte tål mer än någon annan, så det här är bara mot en sorts damage, men det är fortfarande relevant, för vad gör man mest damage tidigt? Man gör mest magical damage från till exempel, vi säger att han möter en Earth Spirit, magical damage, alltså alla spells är baserade på magical, vilket gör att han basically reducerar den damage han skulle ta, han reducerar den damage han skulle ta från Earth Spirit med 50%. Ja, det han är inte OP, jag vill bara, han är absolut inte OP, han är en väldigt bra hero och jag älskar hjälten i helhet. Vilket gör, vet du, det Antimage väldigt, då Dota 2 är ett lagspel och man kan inte bara titta på individuell farmpotential. Vad som gör Antimage bra i teamfight är att han kan blinka omkring i teamfighten och kan ha mana void. Han tvingar alltså motståndarens course, som det heter, position 1 och position 2 att vara på hög mana, för är de inte på hög mana så kan de förlora hela teamfighten, för då måste de tänka på sin positionering, och när de tänker på sin positionering så hittar de inte motståndaren, tills de inte motståndaren kan de inte vinna fighten. Det mana void gör är att, låt oss säga att du har 2000, vet du det, du har bränt 2000 mana under en teamfight, för du spammar spells, du invoker, du bara kastar omkring spells. Och så bara helt plötsligt så kommer en Antimage, poppar en ulti, du dör och den gör AOE. Det jag inte sa då, att mana void gör damage baserat på hur mycket mana du saknar. Så du saknar 2000 mana så gör han lite mer 2000 damage till dig på högsta. Det är 0,6, 0,8, 1,1. Väldigt stark. Jag vet inte nu i huvudet hur stor AOE är. Men jo, här står det radius 500, så det är 500 AOE runt det targetet som tar den här damagen, vilket gör att han kan basically vinna en teamfight själv om motståndaren fuckar upp sin positionering, vilket är lätt att göra mitt i ett stort teamfight. Men ja, han, om jag återgår till min första poäng med han och Battle Fury, han är väldigt stark med Battle Fury. Då också den scalar bra in i late game, för han är en rotta helt enkelt. Det är en rot hero. Du blinkar bakom torn, du slår, och du vill inte slå ett creep taget. Därför kommer Battle Fury in och är så bra. Det är mana regen, det ger health regen, det ger damage, det ger kliv. Det är det då bara 35% kliv, vilket är typ lite mer än, alltså det är typ hälften av greater kliv som Sven har. Så den är inte lika bra som, vet du, det svenskt liv. Men Sven är ingen blink, så man får ta och ge lite så här. Vad man som drafter måste tänka på, vad man kan komma undan med och annat. Så det är en av hjältarna som funkar bra med farm tool. Men vad finns det andra farm tool, mer farm tools än Battle Fury? Det första som kommer jag tänka på är ju Maelstrom. Maelstrom har dött ut en hel del. Men en hjälte som är, oh, den här är svår alltså. En hjälte som är väldigt bra med Maelstrom, så jag kommer tänka på direkt, det är nog Mirana. En hero som har dött av som position 1 en del. Men då Mirana har inga, jag skulle säga, det som gör Mirana till en
inte så relevant carry just nu är för att hon har inga abilities som scalar riktigt in i late game. Hon har Starfall, eller Starstorm som heter, förlåt. Så är 300 damage och har chans att skicka en till. Det är medical, vilket gör henne till en, det är nuke. Arrow, alla vet vad arrow är. Den är en nuke. Det är nuke, en CC. Här är hennes enda ability som kan scala in i late game. Så är henne 32 attack speed, 16% moment speed. Inte en bra ability att scala in. Men det är en... Så hon är inte lika relevant. Det är inte lika... Det är inte lika behövligt längre. Man behöver inte sån här sorts carry i det här metat. Men hon är den första jag kommer tänka på när man säger Maelstrom som farming tool. Man kan också säga Ember Spirit. Ember Spirit är bra med Maelstrom för Sleight of Fist. Sleight of Fist triggar alltså sin autoattack på alla inom radiusen av Sleight of Fist, vilket gör att den har chans att procka på alla, vilket gör att det kan bli en hel del blixtar, men det är fortfarande en procentchans, vilket gör att inte lika bra som Cleave till exempel på Ember Spirit. Finns det för mer? Vad finns det för mer? Farmtools. För er som inte sett mina andra videos, jag gör de här videos on the fly för jag vill att ni ska förstå att jag som spelar inte vet allt och kommer liksom, jag vill lite klippa och sånt för jag det här sättet jag vill göra det. Jag vill visa att jag inte vill, att det finns saker jag inte vet och kommer på liksom så här, att jag också är mänsklig liksom, jag kan också göra misstag, därför jag inte vill klippa och göra det fint liksom. Jag vill förstå att det här är också en del av Dota. Jag hoppas det made sense, jag vet inte. Radiance är såklart ett item. Går vi tillbaka till Spectre. Spectre har ingen riktig farm tool, men vet du, Dispersion kan väl gilla som en farm tool, I guess. Det är typ en mini Radiance. Men det är en hjälte som benefitar bra från Radiance. Andra hjältar som gör det är, ska se, vad är hon? Nagasiren. Nagasiren benefitar jättemycket från den, för Radiance funkar på illusions, vilket är en av hennes abilities, mirror image, som skapar tre illusions. Så hon kan farma runt i skogen med de här som har Radiance, plus att hennes illusions kan göra Riptide också, gör dem så de farmar camps fortare. Hon kommer scala bra in late game, så det är också en hjälte jag tänker på när jag tänker Radiance. Terrorblade, inte lika bra, men det är ungefär samma grej här. Han har Conjure Image. Nästan. Inte lika bra som Nagasiren kanske, men nästan. Alchemist såklart. Ligger han nu där, ligger Alchemist. Också helt som är bra med Radiance, för han får den tidigt. Inte samma anledning som Nagasiren. Anledningen varför han är bra med Radiance är för att få den tidigt. Och hans farm bias scalar ut. Han liksom, kommer du med en Alchemist så kommer du... Ja, du vinner gamet typ, men det är väldigt girig hjälte. Du måste vinna snabbt dock. Du har typ 30 minuter på dig att vinna, för annars, för hans passiv eller hans andra spel är inte så bra för carry. Man kan säga att Chemical Rage ser ganska sjuk ut, men just det här med att han får bonus mana regen. Hade det varit något annat än bonus mana regen, så kanske han har varit jättebra. Så nej, han är inte så stark som man tror. I alla fall, moving on. Så lite idéer jag haft på hjältar som hade kunnat funka som carries. Jag vet att jag kanske kommer få hat för detta nu, men jag har tänkt en hel del på andra hjältar som man inte pickar så mycket som carry roll, men jag tror hade absolut funkat som det. Då är Halo Theory Craft och sånt, tänker jag mycket om det. En hjälte som har en sorts kliv, fast inte spelas som att han har kliv. Jag tror han har benefitat en hel del från stacksen att han har en bra passiv. Det är Dragon Knight. Det känns som den här hjälten har dött ut av helt och hållet. Jag vet inte varför. Dragon Knight är en väldigt unik hjälte i sitt sätt, då han har Elder Dragon Form. Det Elder Dragon Form gör är att på level 1 så är den bara en poison. Level 2 så får han splash damage. Splash damage är basically kliv för ranged hjältar. Och sen får han på level 3 så får han typ skadi. Han får en gratis skadi på autoattack. Och han har de andra två drakarna i den.
Problemet med Elder Dragonform är att den håller bara 60 sekunder och har 115 sekunder cooldown, vilket gör att det finns en downtime, vilket gör att motståndare kan försöka tajma sina teamfights runt den här cooldownen om de är bra. Men han har en bra passiv, Dragon Blood, Dragon Tail, kort range, ja, men när han är äldre Dragon Form så får han en ganska bra range. Breath of Fire funkar bra in the late game, för det är procentuell damage reduction. Det är alltså 35% av deras auto-attack damage som blir reducerad. Om vi kollar på till exempel en annan som har damage reduction, ska vi se vad är han, Rubik. Det här är bara, vet du, det är direkt hero damage. Det här berättade jag tidig, för det är 35%, eller inte 35%, det är 35 hero damage som blir reducerad. Men om vi kollar på Dragon Knight igen, det är 35%, vilket gör att Tiny till exempel, Tinys sjuka skada blir så mycket sämre. Allt sånt där. Så det här är en absolut, det här är en sån hjälte jag kan tänka mig verkligen picka mer, och det hade varit kul att se han mer. Då jag tror han kan farma rätt fort alltså, och han är väldigt bra med items. Jag hade gärna velat veta vad ni tycker om hjälten, varför ni tror att den inte pickar någonting mer än att säga den är dålig eller något sånt där. För jag tror Dragonite här funkat bra. Typ man stackar Ancient för han poppar level 2 Red Dragon, tar den ganska fort och han är range, han kan kajta den. Sen går han typ mid och tar det T-tornet med sitt lag eller någonting, timer det där. Jag kan verkligen se den här hjälten funkar bra. Plus att han behöver inte riktigt gå någon farm tool, för han har splashen då. Han behöver inte gå Maelstrom. Maelstrom är bra på han, I get it. Men jag tror han ska gå typ, hade jag spelat Dragonite, jag hade nog gått Power Treads absolut som boots. Sen hade jag gått, beroende på hur matchen går, så hade jag gått en bottle eller en soul ring. Jag tror soul ring är bättre valet, för mana regen eller mana, liksom mana sustain. Sen hade jag nog gått, och den är svår. Håller jag på, ligger vi under matchen, tror jag går BKB, försöker slåss lite tidigare. SMY är väldigt bra på han. Jag tror Blink Dagger är underskattat också. Så jag hade nog gått Power Thread, Soul Ring eller Bottle, Blink Dagger, BKB och typ. Sen hade jag nog gått AC in till Daedalus. Och hade jag inte gått Blink Dagger, hade jag gått SMY, Drums typ eller något sånt där. Det var jag tror jag hade gått med den här helten. Testa det gärna, få med dina polare på det, att testa Dragonite som carry. Jag tror absolut det har funkat. Man kan lämna själv också på grund av Dragonblood i lanen. Han kommer sustaina asbra. 12 armor är en hel del. Andra hjältar som inte ser så mycket som har funkat som carry, Santa Warrunner. Santa Warrunner tänker man som offlaner, för han har väldigt hög survivability med sin ulti. Han har väldigt bra stats. Men det som jag tror att han har gjort en bra carry är Double Edge, bra farm tool, bra, kan ni ifrågasätta det, 400 damage, det är en hel del, kostar ingen mana. Men return är den största poängen här. Om han går massa strength items och får ett heart tidigt, ingen kan döda han, för de kommer dö om de försöker döda han basically. 75% av hans strength som bonusskada, ett heart. Okej, vilka items ger strength i det här spelet som är bra? BKB, SMY, jag tycker inte SMY är bra på center dock. Drums ger strength, du går en bracer. Power Threads, Heart såklart. Vad har vi mer för bra? Silver Edge ger också strength. Heavens ger strength. Ja, det finns en hel del items du kan gå. Du kan gå en hel bild baserad runt strength, vilket gör att return blir en skitbra ability om ditt motståndare slår på han såklart. De kan välja att ignorera dig och då gör du inte lika mycket, ja. Men du kan pusha tidigt, du kan stå och tanka torn och tornet tar return damagen. Ja, det gör den. Om tornet slår på dig så tar tornets return damage.
Det är en av de två spelsen som funkar mot Torn i det här spelet. Men i alla fall, det här var en liten video, jag vet inte om den failade så, men nu har jag gett lite tankar på vad jag tänker på så runt carries i helhet och vad jag tänker oftast på när jag pickar en carry och lite sånt. Jag hoppas den hjälpte er, och nästa gång så tänker jag nog snacka lite mer om en roll jag spelar mer, support, och jag tänker på när jag tittar på supporthjältar och vad, vilka hjältar som hade kunnat funka som support och sånt. Jag hoppas att ni tyckte om videon och hoppas ni har en bra dag. Hej!